Ja, Mattias, tredje raka nollan, men inga mål framåt idag. En pinne med oss hem på bussen till Helsingborg. Hur upplever du matchen? Själva matchen, såklart vi, eller nummer ett, är vi besvikna att vi inte vinner. Vi vill vinna och ska vinna alla matcher i denna serie. Ett Brage som är bättre än tabellen visar kommer att ta sin poäng, men vi är bättre. Vi ska vinna då. Lite otur och lite oskicklighet i de avgörande bollarna är väl det vi tar med oss, och samtidigt som du sa, en nolla för tredje matchen i rad för vår egen del bakåt. Så det är blandad kompott. Vad är det som saknas? Att vi inte gör mål. Nej, men den sista kvaliteten i sista passen, samtidigt vi får lite aggressiva löp i box. Jag tycker vårt passningsspel är bra fram till den avgörande passen, men den är egentligen bra hela vägen in i straffrådet. Men den avgörande passen, där saknas vi lite idag. Men så, för svar på din fråga, vad vi saknas för nästa, det är den sista lilla procenten. Vi har under de senaste säsongerna vid liknande matchbilder faktiskt sett att motståndarna gör mål på en fast situation eller på en omställning. Hur viktigt var det ändå att freda målet och hålla nollan i sådana här matcher? Det kan vara oerhört viktigt i slutändan. För det första är det poängmässigt viktigt, för det andra moraliskt viktigt att vi jobbar hårt för varandra. Vi gör det vi ska defensivt. De skapar väl inte någonting överhuvudtaget. Så att den hålla nollan ska man aldrig förringa någonsin. Vad tar ni med er förutom nollan när vi nu går till nästa match, hemma match mot Öster? Att vi ska vinna på lördag. Det tar vi med oss. Ja, gott. Tack. Tack.